Idag är det lite strimlad lövbiff med lök, lite rårivna morötter och lite ärtor och hasselbackspotatis. Sådär. Ta och ställa den jäveln där. Så sköljer man av den här lite väl. Så. Ställer vi undan den så länge till maten är klar. Så är den förresten. Så. Lite regna morisar. Sen ska vi ha en liten smörklick. Då tar vi den där kniven. Ska vi se hur det går med hasselbackarna. Fy fan, de ska arta sig bra. De artar sig bra. Nu måste jag sätta på fläkten här lite också. Och lite lök här. Sen dina vitlökar också. Så får jag steka här lite lagom värme på. Så där vet du. Nu tar vi ur lökarna en stund när jag steker köttet. Slänga i dem sen. Inte de blir alldeles brända, utan det får bara vara lite klara sådär. Slänger vi i dem sen. Några kan ju ligga i, spela ingen roll. Men... strimlat kött. Lövbiff. Kryddat från början. Det är så riktigt bra. Nu är det rätt att ge dem här igen. Det får blanda sig lite. Här blir smörigt. Lite kokta ärtor. Den var lite gammaldags på smaken. Jag fick den att vara lite. Det gillar jag. Ja, jag gillar fryska också lite. Så, så kokar jag med dem. Det där är så kvar. Då är det klart det där. Så. Så. Stänger jag av den plattan, vet du. Ska vi se hur potaterna mår, vet du. Potaterna. Man sticka lite i de här. Vi får se. Om det hade någon sticka här. Om vi ska sticka sen. Ja, men de verkar bra. Faktiskt.
Så där så. Då blev det lite hasselbackare med lite lövbiff med lök och såna här coola ärtor och lite morötter. Det ska bli jävligt. Och så där vet du. Blev det då. Biff, ärtor och hasselbackare med lite morötter ribba.